Bueno, no, lo veo. ¿Y qué? ¿Está bien, eh? Ne söyler? Ne de bilmiyorum, sıkı yaptı mı ben? Ben bunu... Bunu yapacağım mı ben? Telefon? Ja, jag har alltså inte betalt telefonräkningen. Men varför är det så? Jag har ju sagt till dig varför. Men du får inte göra så här. Stäng av telefonen för att jag har pratat mot dig. Det är så jävla dumt att du har ett. Jag var tvungen att hålla. Du bara tjafsade i telefonen i timtal här. Och har jag för mig att jag svarade varför att du inte skulle det än och du fortsätter det. Ja, men det här har hållit på ett tag, det här. Om det blir sjuka här med mig. Det är ganska. Ser du? Det är visst ni vikt av att hålla kvar och göra som du vet. Jag tycker han var riktigt bra. Mm. Vad säger du? Jag får vi det här. Vi behöver inte få med dig. Skuldsvärden inte. Fan, jag läser det. Det är inte han. Ska han samman med? Därför att du pratade för mycket. Med andra, med en massa... Till en vinner här. Ja, det är väl min sak i alla fall. Okej, jag pratar för mycket. Ja, just det. Ja, just det. Ja. Men... Ja, just det. Vadå då? Ja, du pratar för mycket, ja. Ja. Men det skulle hindra... Skulle du stänga av till frågan bara för det? Alla gillar. Men vad är jag också? Vad säger du? Ja, du lyssnade på vad jag sa. Det blir inte dyra telefonräkningar, så som du snackar här. Telefonen. Dagen enda ord. Jag brukar säga att det är bra. Jävla konstigt här. Lugna ord. Men jag brukar säga dumt då. Varför stänger jag telefonen för? Kunde du ha sagt till mig så hade du inte pratat så mycket. Det skulle jag ha velat se först. Vad säger du? Jag hör inte vad du säger, din jävla karlfan. Håll inte på så, Ola. Ja, men jag blir så besviken på dig. Och jag blir besviken på att du ska babbla i telefonen hela jävla dagarna medan jag arbetar. Tycker du att det är riktigt att lägga där? Ja, men det är inte för mig. Vad du går till från? Ja, det är väl det. Men du har den. Vad säger jag här? Vad då? Det är väl med vårt ifrån, säger jag. Ja. Du kan också få prata om... Men om jag vill prata om mina vrinner, ska jag få göra det, va? Ja, det är ett timtal du snackar. Det går inte. Det blir lite dyrare till förräkningar. Ett par tusen kronor ligger i där. Ja, men... Ja, det blir det så då. Ja, men ändå... Öppna telefonen då. Det kostar att öppna telefonen då. Ja, det har vi råmigt med i så fall förstås. Det tar billigare än dina jävla räkningar. Sluta med dem. Vad säger du? Sluta med det, säger jag då. Ska vi dämpa kronor dig kvar då? Om du kan det. Jag kan. Visa röden. Vad fan är det med? Ingen vanlig, bara till återfrågan. Som en jävla dåra hemma. Jävla gud. En gång du har det här av. Men. Vad säger jag här? Men. Vad säger du där då? Kan man aldrig prata med dig? Hur kan man slå? Ja,
det bra så. Varför stänger du av telefonen då? Du behöver telefonen hemma. Förstår inte det, Bengt? Amen. Jag förstår inte det, Bengt, alltså. Vi behöver den hemma, så. Tänk om vi blir sjuka då. Vi kan inte ens ringa ambulansen till. Vi måste ha telefonen för den är liten. Du hör, jag fattar det. Då, så. Redan. Ja, men jag var ju alltså tvungen, för annars hade det blivit så dyra tvåräkningar, så vi hade kunnat betala dem. Vad säger jag här? Mm. Vad säger du då? Lille Ulla, det där. Sluta vara för det här! Jag har inte din Ulla för dig, inte. Jag stod där i Ulla. Va? Ja, jag är alltså stor Ulla för dig. Ja, stor Ulla, Ulla. Jag var tvungen alltså att göra så här. Vad du öppnar du telefonen? Det är bara det. Jävla kastning. Lugna nu, Agne. Lugna ställare. Jävla tjafs här. Nej men. Jävla. Om jag öppnar telefonen ska du fara mig också sluta och snacka så mycket som du gör. I telefonen, vad säger du? Vad säger jag här? Ja, just det. Ulla, jag vill inte tjafsa med det där. Jag hjälper inte jag med det heller. Det jävla tjat om den jävla telefonen här. Det är nödvändigt, tycker jag. Öppna telefonen här, Bengt. Det kostar. Enkelt att öppna ungefär. Du får vänta en vecka här. Va? Du får vänta en vecka på det, eller? Jag har inte pengar till det just nu, så. Vi har ju de andra räkningarna, telefonräkningarna, som du har pratat upp. Det är väl inte bra som har gått om det? Vadå? Jag har inte suttit i telefonen. Ja, någon gång, ja. Men du sitter ju där länge. Ulla. Men vad är det för personer då? Stora telefonen. Vi behöver en av huset. Det har jag sagt. Förbannat jävla tjafs här. Ja, men det har vi här. Ja, men tjafs här, så. Bengt! Förresten så är det inte bara det. Den kostar den. Ja, men det är annars bara. Just nu. Vad är det här då? Ja, det kostar den så. Hyreskostnaden för telefonen. Ja, men det är... Hyreskostnaden är inte hälften så stor som telefonen är. Den här du sätter igång. Och ringer. Sluta med den här tjafsan med det här. Ja, men det är inte så. Det är ju inte så att det är helt en så stor sång med det. Vad säger du? Men alltså, vänta lite. Kan du inte öppna telefonen igen? Det kan ju inte jag. Nej, men tillverket. Det kan vara bevarande. Jag kan inte ännu. Jag har inte pengar. Har du? Nej. Det är dåligt. Det är också. Tycker du att det är sånt att för första gången så kan man inte ringa. Sen har jag fått en på honom. Ja, just det. Det är sånt. På dina telefonräkningar eller mot dina språkningar. Tack vare att du ringer från den jävla fjolen. Så jävla dåligt mig här. Vad säger jag? Sluta nu. Alltså, du kan inte... Det kostar. Du har inte råd att du blir tillverkad att sätta igång igen. Nej, jag har inte. Vet du vad jag gör? Vet du vad jag gör då? Du gör ingenting här. Mm. Ja, men du kan inte göra någonting åt det. Nej, du kan inte göra det. Du kommer att... Gå till något annat. Va? Just det. Ringa där.
Staffans mäklare för skit här inne? Hör han så här? Automat? Vad bra att det är automat här. Automat? Mm. Just det. Det kommer jag att göra någonting. Det kostar pengar, men jag kostar inte pengar. Det kan jag inte hjälpa sig med. Har du 1 000 kronor så varsågod. Ja, men... Vad säger jag här? Sluta, Benny. Det är väl så. Du ska inte göra så, säger jag. Jävla idéer har. Känner jag att det är en massa jävla idéer för oss. Tack vare att Karin... Kanske tack vare att du är färdigt. Så jag får nu. Ja, men så mycket pengar har du inte så att du kan ringa i timtal i några automat eller för fan här. Du slutar vara så här! Ja, jag har det inte här. Nej, jag har det inte. Eller har du det då? Nej, det har jag inte, men... Ja, då, ja, vadå då? Du kan du väl inte heller ringa som i timtal i en tvåautomat heller? Menar du vad sa han? Ja. Ja, men... Ja, men jag har ju 500 med sig i östen. Ja. Ja, jag har 500, men då ska ju vara till mat här med husen. Men... Till mat här, just det. Inte till en massa jävla automater. Vad säger du? Vad blir det annars? Fan vad du barnsligt och jävla snack här inne. Ulla, jag förbjuder dig det där som du ska ha göra nu. Jävla tjafs här. Som jag skulle ha nu, jag skulle ha förbjuderat sig inte på nu. Jag vill ju bara hålla telefonräkningarna nere. Bara? För mig är inte bara, vet du. Fan, det är inte stort nu. Det är stor sak. Jag märker det. Du ska aldrig hålla med fingrar borta ifrån dig på det andra telefonen. Vad fan är det här med gitter? Sluta tjafsen med prinsen du då! Ja men kärringar är oftast hopplösa. Vadå kärringar? Ja du är hopplös nog. Ska du säga så här till mig att du är hopplös nog? Så kan jag bli kärringar nu. Ja men... Förstår du inte vad jag menar? Kvinnor då, eller kärringar? Man säger så när man är vuxen. Men först ska jag ha mig i ett av dem. Va? Vad ska jag göra själv? Alla min. Du tar på det? Ja. Ja. Men, vad ska vi göra som nu? Vi behöver en telefon i alla fall. För fan, vi inte vad vi vill med den här till hemma. Vad läser ni? Va, fast det gör det. Ja, just det. Vilket kostar att... Titta på en telefon.